Och då är det. Då står det elimination to the final. Det här handlar alltså om att vara utesegrad till final. Den första finalplatsen här. Utesegrad fram till final. Vaios Anthoulis, Saulius Abromaitis vill ha den här utesegrad fram för finalen. Must be time. It must be time. You can start. Yeah. It was loose. Yeah.